Välkomna! Ja, nu har jag ju hela förmiddagen här utannonserat att det ska bli en killmiddag och vi ska prata sex. Eller de ska göra det. Jag ska försöka vara en fluga på väggen och sitta med och lyssna. Därför att Det här är nu en podd. Man kan också läsa det i en bok. Det finns till och med råd för hur man ska kunna prata om svåra saker. Allt vi inte pratar om heter både podden och den här boken. Och Det är sex, känslor och relationer, fast det är män som pratar. Nu har jag bjudit hit Ida eh, Östensson, som inte heller får vara med. Nej. Nej ordförande i något som heter Make Equal. Vad är det för någonting? Och, och lite kort. Det är en jämlikhetsstiftelse. Mm. Så Vi utbildar och opinionsbildar och ja, försöker pusha gränserna för att få jämlikhetsarbetet att komma lite framåt. Mm. Och Tor eh, Rutgersson, som däremot ska vara med i, i den här Middagen. Det blir inte riktigt middag, det blir kaffe och bullar. Ja, men det är inte huvudsaken. Det här var din idé, eller? Var det så? Inte killmiddag, utan det är ju Idas idé. och mm. har, har rullat på då under en och Jag testade det, och ja. hörde av med och sa att det var svårt. Så att, nu tycker Jag jag behöver lite hjälp, vi får hitta på någonting så att det blir lättare. Vad var det som var svårt? tänkte du? Det var svårt att vara så där ärlig och ja. prata om eh, privata saker och inte bara säga det där som, eh, ja, men du vet, som är lätt, att säga att vi borde göra så här. Mm. Vi borde vara på, på vissa sätt Utan Det var när jag sa att ja, men, i tonåren, eh, på konserter, så tryckte jag mig mot tjejer eh, för att jag ville det. och Och tänkte inte så mycket på det. Och när jag berättade det, så öppnades det upp. Då kunde de andra också börja berätta. Och då, då tänkte jag okay, men om vi kan få ut såna berättelser och ärliga samtal också om, om ego och känslor och allt det här så kanske det inspirerar andra till eh, att fortsätta med mm. Och Det är ju intressant. Eh, under hela metoo-uppropen, ett efter ett, så, kom det, så var det ju kvinnor. och Det var väldigt tyst från killar och män. Och man tänkte ju hela tiden... Hur tänker många killar, unga? medelålders äldre kring det här. För det fanns en försiktighet att taget våga säga någonting. Mm. Ja, och det fick vi fånga upp. För Det var den här hashtaggen I have, till exempel, som män eh, gick ut med. Och Då blev folk provocerade. Antingen att det var alldeles för grova berättelser så att det blev triggande för kvinnor att läsa eller att det var alldeles för... Ja, jag tafsade på någon, någon gång när jag gick i högstadiet och då kände man att det här blir också lite... Bara. Mm. Så vi gick ut och sa att vi vill att ni går ut och säger vad ni ska göra för att bidra till en samtyckeskultur. Mm. Eh, och så gjorde vi en enkät där vi samlade in till den här satsningen Allt vi inte pratar om tips, hur ni kan bidra till en samtyckeskultur. Om man och vi nu fick inte in... använda bara ordet samtycke, vad, vad, vad ligger i det? Då? Alltså Hur man själv kan bidra till att inte objektifiera, att, alltså att vi inte har ett samhälle där objektifiering, trakasserier, sexuellt våld existerar. Eh, och Då så fick man ge tips på det. Och det kunde vara allt från, Vi fick in tus, över tusen tips. 1200 tips på sex dagar, tror jag. Det är jättefort. Eh, men det var allt från att Ja, men inte titta på porr, att inte skratta åt sexistiska skämt att börja prata med sina killkompisar på riktigt om sex och inte bara skryta om saker och ting som har med det att göra utan att prata om gränser och gråzoner och så vidare. Mm. Men män kan ju göra jättemycket för att bidra till mm. det vi kallar för en samtyckeskultur. Jag har ju lyssnat, Tor, på eh ett poddsamtal, eller flera faktiskt. Mm. Och det, det man känner är att ni... Vi ska höra om det blir så här nu, för det här är inför kameror och så. Men, men att ni är väldigt ärliga, väldigt privata och eh, modiga när ni pratar. Var det svårt, tycker du, att börja? Ja. Det var det, va? Ja, ja det tycker jag. Men samtidigt, så, det visste jag ju innan då, eftersom jag hade den erfarenheten med mig. Men jag tror... Vi lyckades skapa en stämning där det kändes som vi kunde lita på andra och vi kunde öppna upp och, och testa tankar. Och, och Precis så där så tänker jag mig att, att det är en en liksom. och Då är det inte med kameror eller med, med mm. poddinspelning utan att det kanske till och med är, är ännu lättare då, när det är ett slutet rum. Mm. Men så lätt är det ändå inte. Det är det som är poängen mm. faktiskt med det här. Mm. Att man, måste. man får till och med lite råd i den här boken hur man kan göra och börja, för att man behöver liksom nästan träna på att våga öppna sig. Mm. Vi ville att det skulle både vara inspiration. För Din idé Tor, var, inte killmiddag, men din idé var ju allt vi inte pratar om, att mm. vi skulle göra den här satsningen. Mm. Och det var ju att, som Du sa att du vill att män ska gå före och våga prata om det som män inte pratar om. Eh, så att få med det i boken, att få eh, män som ni kommer att lyssna på här, liksom, här efter det här men också Kodja Kolor, Farsad Farsani, Sanne Dahlbeck alltså allt från liksom, världsmästaren i tajboksningen till politiker till programledare komiker. Att få en bredd av män som pratar om saker som vi inte har hört mm. tidigare. Men också få de här tipsen från män till män få utmaningar från mig och mina följare, få samtalsguider. Vi vill, liksom, paketera det i någon form av mans Bibel att alla delar ska finnas, mm. inspiration men också veta hur gör jag då? För många var det, men, var det svårt, Ida, att hålla det därifrån? Nej, du är, men jag, är van att prata, det hör man ju. Jag gjort. får ju vara med när det gäller liksom utmaningar och sådana saker. Jag har ju fått vara med och projektleda hela ja. satsningen men jag har inte fått vara med i samtalen. Nej. jag är jätteavundsjuk på <laughs> det. Äntligen ska jag få höra ett och jag har ju lyssnat också på poddarna och tycker ja. att det är så spännande. Jag tycker vi sätter igång och vi lyssnar och jag är ju, ska försöka vara en fluga på vägen. även om jag kommer också ha svårt att hålla Men Man vill ju veta mer eller komma in med synpunkter. Men det är framförallt ni som ska prata. Och du får, innan vi går igång, eh, ni är tre stycken ja. med olika erfarenheter. Precis. Mm. Vi ska...